Tobias, du har været i AGF siden sommer, og denne vinter her, det er den første lange preseason med holdet. Hvordan har det været for dig personligt at få den her preseason med David og resten af holdet? Som spiller det er altid vigtigt at du vet, det er første gang du kommer, du lærer kende spillerne, men även fast det har varit lätt för mig att komma in i laget och börja spela matcher direkt och allt så här, men så är det alltid bra att få en preseason där du får känna på hur de tränar jämfört med andra lag du har varit innan och så. Och det har varit, nej men det känns bra, det är alltid bra du vet, utan att man känner att du ska ha den där riktiga pressen, att du jobbar mycket med fysiken och se hur de jobbar i AGF, så nej men det känns bra. I løbet af den her preseason har du lavet mål assist og også løftet et trofæ som anfører i KMD-koppen tidligere på året. Er det hele ligesom med til at fylde tanken med selvtillid hos dig? Nej, men som sagt, det spiller ingen roll. Altså, jeg har altid ganske bra selvfølgelig, for det vigtigste er, altså, jo ældre du bliver, så måste du også sætte perspektiv på saker og ting og ha fokus på rätt saker. Du kan göra dåliga saker, men det vigtigste er, det räcker bara med en bra grej som offensiv spelare så kan du ha avgjort en match så att säga. Så nej, men det är klart det är alltid bra att göra mål och assist som jag sagt förut, men det viktigaste är att laget vinner och så. Så nej, men det är alltid kul att göra mål och poäng och självklart höjer det självförtroende, men det är ingenting som jag fokuserar på direkt. Det viktigaste är att laget vinner. Føler du, at du er ved at være på det niveau, du gerne vil være på? Ja, det känns bra også. Men jeg har altid høje krav på mig selv, at jeg altid vil prestere bedre og blive bedre fysisk og alt. Så jeg forsøger altid at jobbe på alle grejer for at blive endnu bedre spillere, så enkelt er det. Og det er så lidt så, som jeg jobber. Hver dag vil jeg, at hver dag skal gøre, at jeg bliver bedre for hver dag. Så nej, men just nu, ja, det känns bra. Vi har vunnit de matcherna vi ska och det är det viktigaste och då känns det riktigt bra. Ja, vad är det dig, David och Ruben liksom arbetar på för att du kan bli ännu mer kampavgörande? Nej, men det är allt runt om, men också på plan, utan fysiken, men också på plan, röra sig lite, hur jag kan hitta de farliga ytorna. Inte bara, för det viktigaste är att man har ett spelsystem och så rör man sig i rätt ytor. För då kommer du skapa mycket chanser, men om du ska droppa ner för långt för att hämta boll, då är det för långt för att göra mål och assist. Och det är där jag ska vara, så det gäller att hitta, alltså kolla. Och det där tycker jag Ruben är väldigt bra. Han säger, ja, tänk på det. Försök komma i den ytan när du kommer. För får jag de ytorna, då vet jag att jag har egenskaper för att skapa mål och skjuta själv eller göra assist eller så. Men, så lite de här grejerna, men sen allt overall, fysiken, kropp, alltså bli starkare och så. Det forår, der er i vente for Tobias Sana, hvordan skal det tage sig ud, før du ligesom opnår det personlige og holdets mål? Nej, men det er som sagt kollektivt. Jeg tycker, altså, så som vi har gjort under försäsongen her nu, vi har visat mot de her lagen som er bra. Vi har stått kompakt og vi jobbar mycket med det her og vi har et spelsystem. Som mot de här kroaterna som vi har tränat mycket på. Jag tror du har varit på träningar, du har sett upp tillbaka på forward, sen man bogar ut och inlägg på straffområdet mål. Där är ju det dubbmål senast. Så vi har jobbat mycket med att vi ska vara kompakta och det där kan vara nyckeln för oss för att kunna ta många poäng framöver. Det viktigaste är bara att vi fokus och inställa på det vi ska göra tillsammans som ett lag, individer. Vi har kvalitet för att göra mål och det kommer vi alltid göra. Men vi ska försöka hålla tätt tillbaka och därifrån kommer vi kunna alltid göra mål. På mandag gäller det Hobro. Glädjer du dig? Det är 100% fokus på Hobro och det enda som finns är att vi ska försöka vinna där.